Hejsan, mitt namn är Hanna Olsson och jag tänker recensera filmen Captain America The Winter Soldier. Filmen är regisserad av Anthony och Joe Russo och i huvudrollerna ser vi bland annat Chris Evans, Scarlett Johansson, Samuel L. Jackson och Robert Redford. Det är en uppföljare till Captain America The First Avenger från 2011 och Avengers Assemble från 2012 och bygger på Marvels serietidningar. Vi får följa Steve Rogers, som Captain America egentligen heter, då han försöker anpassa sig till ett liv på 2000-talet efter att ha varit nedfryst i 70 år. Vi ser hur hans gammelmodiga världsbild sätts på prov i vår värld där det kanske är lite svårare att bedöma vad som är rätt och fel än det var under hans barndom under andra världskriget. Som motståndare har Captain America The Winter Soldier, vars identitet gör det svårt för honom att utföra jobbet. Jag tycker den här filmen är mycket bättre än den första. Captain Americas naivitet blir mycket roligare och intressantare på 2000-talet än det var på 40-talet, då han snarare framstod som pompös. Hans moral är mer av en raritet idag än det var i den första filmen. Jag tycker också det är väldigt kul att vi får se mer av Black Widow, som spelas av Scarlett Johansson. Dessa superhjältefilmer har en tendens att bli lite testosteronfyllda, så det är kul att få se en kvinna vara lite badass, och det ger filmen lite mer variation. Den kan dock vara lite svår att hänga med i för folk som inte har sett föregångarna eller är insatta i Marvels universum. Det är mycket referenser till andra filmer och serier och mycket inside-skämt som är väldigt roliga för de som förstår dem, men nog går de flesta över huvudet. En styrka för filmen är dock fight-scenerna, något som de flesta andra filmer brukar falla på i min åsikt. Istället för att vara långa, tradiga och innehålla till exempel stora rymdskepp som bombarderar varandra, är det mer närkamp och öga mot öga och biljakter som gör att pulsen rusar. Många av filmens detaljer är rätt förutsägbara, men som helhet är den väldigt spännande och gör att man lämnar salongen undrandes hur Marvel ska tackla det här i sina kommande filmer. Filmen får dock en väldigt centrerad publik, och den är verkligen riktad till folk som har sett föregångarna och tycker om den här sortens filmer. En vanlig biobesökare som inte har sett de andra är nog inte rekommenderad att gå på den här. Men för mig, som faktiskt älskar Marvels filmer, så är den i toppskiktet och får 4 av 5.